Från centerstämman i Falun 2015 hittar vi en riktig center- och stämmoräv. Före partisekreteraren Göran Johansson. Hur är läget? Jo, det är jättebra. Hur tycker du stämman är här? Den är ju väldigt lugn och fin. Det brukar vara lite mer stojigt och så. Men den här stämmelokalen verkar vara jättebra. Nu har det blivit så många fler också så att man är kanske tvungen att visa sig riktigt disciplinerad. Hur tycker du att den här stämman är jämfört med alla andra du varit på? Ja, går man tillbaka i tiden så är det ju väldigt skillnad. Den har ju blivit längre. Förr så motionerade ju folk inte särskilt mycket. Man diskuterade inte så i detalj som man gör, utan man hade en allmän politisk debatt som var det viktiga, där folk fick säga vad de ville ungefär. Och hela den här, det har blivit mer som en institution så att säga än vad det var tidigare. Och sen så var det ju kring stämman väldigt mycket tidigare som inte är längre. Rikstingståget är väl det som man först ska nämna. Men sen också själva rikstinget. För riktigt länge sen så inleddes det med fältgudstjänst och sen tal utav partiledare och även CUF-ordförande. Det var ju underhållning då också som det var på de sista rikstingen, men det var kanske mer amatörmässigt. CUF hade ju flera teatergrupper runt om i Sverige på, ja, man säger 60-talet när jag kom med och 70-talet. Det sägs ju att du har varit deltagit på en Sjuhärdans många stämmer. Hur många är det? Ja, det är ganska många. Det var någon som hade räknat ut att det skulle vara 52 stycken ordinarie stämmer. De extra stämmerna som har varit ibland senast, om idéprogrammet har jag missat ibland. Men alltså på de ordinarie stämmerna lär det vara, jag hade själv inte räknat igenom det. Men det är då som ombud ibland, som anställd på riksorganisationen ibland och av rent intresse nu på slutet kan man säga, för jag har ju som tidigare partisekreterare fått inbjudan till varje ordinarie stämma och det har jag tagit chansen att få vara med.